Hej på er och välkomna till en vlogg. Jag har inte gjort en vlogg på jättelänge och det är för att förr när jag gjorde vloggar så kändes de inte lika uppskattade på kanalen som mina nagelvideor. Men nu tänkte jag att jag kan vlogga lite och visa er vad jag gör på dagarna, och det handlar ju om naglar också, så jag tänkte det kanske kan vara lite roligt, och det är väldigt kul för mig att få prata lite med er också och vara lite mer personlig till er. Och jag har börjat känna lite mer nu att det spelar inte lika stor roll hur mycket visningar jag får på mina videor. För jag gör faktiskt det här för jag tycker att det är väldigt roligt. Och mina visningar har gått ner lite på kanalen på sista tiden. Och jag tror jag vet varför, och jag håller på att åtgärda det, om man säger så. Nej, men jag tror att det är för att jag gör videor till Semilax hemsida. Och jag lägger upp de videorna på min YouTube-kanal, fast jag lägger upp dem som olistade, heter det. Och det betyder att bara de som har länken till videon kan titta på den. Så då ger jag dem länken så att alla på deras hemsida kan se videon, men man kan inte se videon på min kanal. Så de videorna får ju färre visningar eftersom det är bara på Semilax hemsida de visas. Så jag tänker att de kan säkert dra ner liksom snittvisningarna för min kanal och kanske göra så att mina andra videor inte dyker upp lika mycket i folks flöden. Vilket är tråkigt, så jag tänker att jag ska försöka fixa det. Men ja, jag tänkte att idag ska ni få följa med på en vanlig dag för mig. Just nu är klockan ganska mycket. Jag har faktiskt varit sjuk under... ja, men typ sen i helgen och fram till nu. Nu är det onsdag. Så att den här veckan har jag tagit det väldigt lugnt. För jag har känt att jag är sjuk och jag behöver vila. Men jag får in lite jobb när jag känner att jag klarar av det. Och det gör jag ganska mycket. Men jag tar sovmorgon liksom tills jag vaknar av mig själv. För jag känner verkligen att jag behöver sova ut mycket nu. Så nu är klockan 12 och jag har ätit frukost ganska nyligen. Och jag ska börja på min arbetsdag, helt enkelt. Jag sitter här i soffan och jag har satt upp min dator här och kuddar i soffan. Jag brukar faktiskt för det mesta sitta här och jobba. Men det är för att jag har Prince i veckan. För er som inte vet det så är Prince min hund som jag delar med mitt ex. Så jag har honom varannan vecka. Och han gillar att liksom vara med en. Så han brukar sitta typ här eller där borta i soffan. Nu är det ganska stökigt här, så ja, ni får se hur det ser ut vanligtvis. Men ja, så jag brukar sitta här i soffan och redigera, så kan han känna att han får vara med mig. Men just nu har han krypit in under soffan, vilket är hans typ favoritställe. Titta, oh, titta, där ser man honom. Hej prinsen! Han älskar att ligga där under. Prins, ska du inte komma och vara med mig? Inte det? Det är okej. Han kommer säkert dyka upp lite senare. Men jag tänker att jag sätter mig i soffan och jobbar ändå. Jag sätter på tvn så att jag kan titta på någonting samtidigt. För det älskar jag att göra. Så har jag tvn igång. Jag har min dator här nere. Och den här grejen är skitbra, för det här är ju såhär dator- eller laptopstöd kan man väl säga. Och det gör ju så att datorn inte blir lika varm. För om man har den i knät så blir man ju väldigt varm. Nu när jag spelar in den här videon så har jag precis lanserat min... vad ska man säga? Min business för Presson-naglar. Lite anfå när jag pratar. Nej, men jag tycker det här är så roligt att jag äntligen har kommit igång med det här. För jag har jobbat på det här länge. Men det har blivit att jag gör ju så många olika saker samtidigt. Jag gör ju videor för min kanal. Jag gör videor till Semilac. Jag tar kunder. Och det blir bara liksom... jag har inte haft så mycket tid att lägga på att utveckla lösnaglarna. Men nu har jag äntligen liksom gjort allting. Jag kan faktiskt visa er hur... förpackningarna ser ut och allt som jag har gjort liksom med företaget. Men jag visar det sen. Men i alla fall, så det blir lite jobb med sånt idag. Jag tänkte visa, jag har skrivit en lista för jag älskar att skriva listor.
Mest för att jag har så dåligt minne så att annars glömmer jag saker. Så här är min lista för idag. Vissa av de här grejerna är också grejer som ligger kvar. Men göra engelsk voiceover, för jag har ju börjat lägga upp lite videor på engelska på en annan kanal. Det kanske inte makes sense, alla de här. Men det här är vad jag ska göra idag. Jag ska designa julnaglar till en kund som skrev till mig, vilket är superduper roligt. Sen så får vi se om hon faktiskt vill köpa dem eller inte. Men jag ska i alla fall göra två olika designer i två olika prisklasser och visa henne vad hon kan beställa från. Jag kan inte börja med att designa för iPaden ligger och väntar. Eller väntar, laddar. Så jag tänkte att jag ska designa. Jag ska redigera bild och video. Så kan jag lägga upp det på min Instagram sen. Jag kör lite musik till tvn. Jag gillar verkligen Benjamin Ingrossos musik. It's good. Och så ska jag redigera lite bilder. Om ni undrar också vad det finns att redigera på de här bilderna, nu vet jag inte hur bra ni ser därifrån, men det är lite glansigt längst ner här på mina fingrar. Och det är för att jag hade en peel off base när jag satte fast de här lösnaglarna. Bara för att kunna ta bilder och visa hur de ser ut och så. Men så därför har det blivit glansigt som jag inte tycker är så snyggt. Så det redigerar jag bort. Jag älskar verkligen att sitta i Photoshop och redigera. Jag tycker det är bara mysigt. Så, nu har jag redigerat bilder ett litet tag. Klockan är 13:30 och jag tänkte att det är dags att gå ut med prinsen. Prinsen? Prins, vill du gå ut och gå? Han är lika trött som jag. Hej prinsen! Ska vi gå ut och gå? Hej! Jo. Hej vi. Let's go for a walk. Ja, ja, vi går ut och går. Ja. Han tycker det är så roligt. Ja, det är så roligt. Prince blir väldigt att han myser när han blir taggad. Ja, det är så söt. Se. Hej, duktig. Vup. Tar vi den, och så den. Kom prinsen, får du sitta och vänta där. Sitt. Gud, du är så duktig. Titta, nu har jag prins här uppe med mig i soffan. Vi var ute och gick och sen busade vi lite. Och nu chillar han med mig i soffan. Nu tänkte jag testa att designa upp en nageldesign på iPaden. Och så ska jag titta på någonting på tvn. Jag tror att det blir Bonde söker fru, för jag har precis börjat titta på det. Folk har sagt att det var bra, så jag ville testa. Än så länge är det mysigt tycker jag. Och prinsen ligger där. Mysigt. Show me your love, leave me breathless, breathless. Som jag sa förut så lanserade jag ju mitt eget press-on naglarmärke igår. Och idag har jag fått lite förfrågningar av folk som vill att jag ska göra olika naglar till dem. En tjej ville ha julnaglar, men hon ville liksom att jag skulle designa dem. Så nu har jag gjort två olika prisklasser som jag ska visa för henne. Så jag tänkte att ni ska få se dem också, bara för att kul. Så den här uppe är då bara röda naglar och så guld. Ja, det här ska representera guldglitter. Sen de här nere är ju med lite mer
design. Så de här är ju dyrare än de här. Jag går ju mest på tiden då, hur lång tid det skulle ta för mig att göra. De här tänker jag skulle kosta 300 kronor. De här skulle nog vara 400, 450 till och med kanske. För att det är mycket detaljer i dem. Men sen också om jag skickar något sånt här förslag så kan man ju säga, ja men okej, jag vill ha alla naglar helt röda förutom ringfingret. För då blir det ju också lite billigare. Det beror ju liksom på hur lång tid det kommer ta att göra hela setet med naglar. Så jag ska skriva det till henne så får jag se vad hon tycker. Titta på tröttisen där borta. Och tittar du bara för det? Isati! Åh, tröttis. Han gillar ju liksom att han är med den fast han är på lite avstånd. He loves that. Så nu har jag skickat meddelandet till henne med designen och väntar på att hon ska svara om det. Isati! Kom hit! Jag kan se. Ja, där kan du ligga. Åh, finis. He's so cute. Men ja, så jag har skrivit till henne och nu känner jag att min energi börjar sina. Jag tänkte prata mer om en annan grej också faktiskt. Och det är också så här en anledning till varför jag har ännu mindre energi nu än i vanliga fall. Och alltså i vanliga fall, jag har alltid varit den personen som är liksom väldigt trött av mig. Och bara liksom känner mig alltid trött. Och jag vet inte riktigt varför. Jag har aldrig varit den som dricker koffein eller kaffe och så. Så det kan ju delvis vara därför. Men jag har på sista tiden också fått reda på att jag har en sjukdom. Som är en tarmsjukdom. En inflammation i tarmen. Som heter Crohns. Jag har gjort undersökningar för det här ganska länge. Runt ett år, lite mer. Men det har inte varit liksom självklart från läkarnas sida heller vad exakt det är för någonting. Men nu är det i alla fall ganska klart att det är Crohns jag har. Och det ter sig ganska likadant som IBS, för det vet ju folk mer vad det är. Att man har liksom en känslig mage och ja, den har svårt att processa vissa grejer. Och jag tror att IBS är liksom att man har en känslig tarm, men IBD, som de andra sjukdomarna heter, är att man har en inflammerad tarm. Och det här är liksom en kronisk sjukdom, så det kommer inte försvinna. Man får liksom skov av det, men ja, man kommer alltid liksom ha den sjukdomen. Och jag har testat en behandling mot min sjukdom. Och nu har jag även testat kortison. Jag har typ precis börjat med det. Och det kan man bli väldigt trött av. Så jag tror verkligen att jag känner av det ganska mycket också. För jag är väldigt, väldigt trött nu. Ja, men kortison äter man inte så länge. Jag ska äta det i 2 månader. Så jag känner att jag låter mig själv vara trött den här perioden. Och låter mig själv vila lite mer än vad jag skulle gjort annars. Så det är väldigt skönt att jag har det här jobbet som jag har just nu. För det funkar ju faktiskt med det. Och det är väldigt skönt att jag jobbar hemifrån och kan ta det lite i mitt tempo liksom. Men som tur är för mig så verkar det som att jag har en väldigt lindrig variant av Crohns. Jag är med i en Facebookgrupp och där står det, alltså det är så många som är med där som har väldigt jobbiga symptom. Och ja, vissa får liksom operera bort sina tarmar helt eller delvis och har jättemycket problem med att ha ont i magen och ja, inte kunna äta vissa grejer. Och folk går på starka mediciner och det kan vara liksom immunförsvarshämmande mediciner, så att man till exempel är en riskgrupp för corona, vilket är lite läskigt och så. Men det är ju inte jag än i alla fall, för jag äter inte immunförsvarshämmande. Men ja, jag tänkte bara vara lite öppen med att jag har den sjukdomen också. Och jag har börjat äta medicin mot den som gör mig väldigt trött. Men ja, som sagt, jag har väldigt lite symptom. Jag får lite ont i magen ibland, men verkligen ingenting liksom att klaga på. Men så ja, nu känner jag att min energi lite har tagit slut. Så jag
Ska bara kolla på Bonde säker fru här i soffan och mysa lite med Prince tills Olle kommer hem. Och jag tror vi ska göra cesarsallad ikväll, vilket jag älskar. Så det är jag taggad på. Visst hör man fortfarande att min röst är lite konstig. Jag hör det i alla fall. Lång, men på ett väldigt skönt sätt. Skål på det där. Tack för att du fick komma. Hej Brit! Hej Brit! Nu ska vi laga lite mat. Olle är hemma! Hej Olle! Hej. Här har vi vår kyckling. Det är vegetarisk kyckling. Det bara konstigt ut att det ligger i en plastpåse. Mm. Han är ju så söt som ofta när vi lagar mat så kommer han in i köket eller bara ligger precis utanför och vill ändå vara med oss lite. Han vaktar. Ja. Yeah. Lite brända mackor och sallad. Och ska vi kolla på Bachelorette. Jag älskar Bachelorette också. Och Prince har fått mat. God morgon på er. Det blev inget mer vloggande efter maten igår. Men nu har jag sovit och idag har jag kommit upp lite tidigare. Klockan är nu 10:30. Jag har varit ute med Prince. Jag har ätit frukost. Allting jag gör på morgonen. Så nu har jag tänkt att göra en beställning jag har fått. Det är så roligt och det är min första beställning. Så jag är supertaggad. Och let's go. Här har vi mitt skrivbord, min setup. Och det är lite krångliga nästan i att vad jag än gör så vill jag filma medan jag gör det. Bara för att liksom var effektiv och ha saker filmat. Men det tar längre tid när man filmar. Och ja, det blir mer att fixa med. Men jag tänker att jag ska sätta upp min kamera här. Så filmar jag i alla fall när jag gör min första beställning. Filmar jag med två kameror min första beställning. Och så lyssnar jag på JLC samtidigt. Jag lyssnade på Ursäkta i morse när jag var ute och gick med Prince. Bästa poddarna. Tada! Nej, ser ni inte. Så här ser de första naglarna ut. Och här kommer prinsen. Hej prinsen! Men ja, jag har gjort den första beställningen och nu har jag till och med fått betalt. Det kändes inte som att det var min första beställning. Eller så här, det kändes inte som att det skulle liksom, det skulle inte vara på riktigt innan jag fick betalt. Men nu är det betalt. Det här är min första beställning. Så roligt. Jag ska visa sen också när jag packar ihop den här. För det är lite roligt att se också. Men nu har jag tänkt att äta lite. Okej hörni, det här är ju så roligt. Men jag har fått en till beställning. Så nu blir det mer naglar vi ska göra. Fun! Och sen tänker jag att jag kan gå och skicka båda de här paketen redan idag. Så då kommer de få dem ganska snart, vilket är jätteroligt. Så nu blir det att göra mer naglar. Här har vi då andra sättet naglar. Och nu har jag tänkt att jag ska packa ihop alla de här. Hej hörni, nu är det dagen efter och jag tänkte visa er när det kan bli lite fel i rutinerna för mig. Nej men i morse så kände jag verkligen att jag ville ta sovmorgon igen. Och jag ville verkligen bara sova tills jag kände att nu vill jag vakna.
Så jag vaknade vid typ 11. Väldigt sent. Och Prince bara låg och sov med mig. Alltså han kan ta sovmorgon lika länge som jag gör. Vilket är jättegulligt och nice. Men så jag vaknade vid 11, gick upp och gick ut med honom direkt. Och nu vill jag skicka en beställning så snabbt jag bara kan. För jag skulle skicka den här igår egentligen, men jag hann inte. Så ja, jag sket i att äta frukost, jag sket i att göra mig i ordning. Jag vill bara skicka iväg den här så fort som möjligt och sen kan jag bara göra allt annat jag behöver göra idag. Det jag skriver den. Nej, men så jag har suttit och fixat med den här beställningen nu ett litet tag. Och jag tänkte att jag ska visa er när paketet är klart. Blir den här för kort ändå? Why can't I cut tape? Ja, jag packar vidare, sen visar jag er. Okej, det är lite dåligt ljus här, men alltså titta vad fint det här blir. Jättefin design också som hon valde. Och här har jag lite sån här silkespapper. Så lägger jag den där i. Och sen har jag, where is my card? Där. Under. Kolla här. Har jag mitt tackkort som jag lägger i ovanpå. How cute. Yes, men det är det som ska vara i paketet. Oh my god, det är så fun. Här på framsidan så står det ju lite adress och namn och sånt. Så det ska vi inte visa i kameran. Ja, jag kan inte visa sidan här, men titta vad fint. Men nu ska jag åka och lägga det här på postlådan och så ska jag köpa lite grejer när jag ändå är nere vid affärerna. Så nu ska jag göra lite ärenden. Så nu ska jag ner och göra mina ärenden, men jag tänker att det blir säkert fett tråkigt för er att följa med på. Jag ska liksom lägga det här paketet på brevlådan, sen ska jag gå och typ köpa mat och grejer. Och hämta ut sertralin, för mitt är slut. Sertralin är då, vad heter det? Antidepressiv medicin. För er som inte visste det. Så jag måste liksom ner nu på morgonen, för jag åt inget sertralin igår. Så jag vill inte fucka upp hela min kropp. Jag låter fortfarande lite sjuk, men jag känner mig så mycket bättre. Men jag pratar med er sen när jag kommer tillbaka igen. Och jag tror också att Olle ska iväg med sina klasskompisar ikväll efter skolan. Så det var typ därför också jag tog extra sovmorgon. För jag är så här, jag har lång tid ikväll att sitta och jobba. Så jag kör nog lite extra jobb ikväll. Om det finns. Det finns massa saker jag ska göra. Gud vad jag pratar. Vi hörs sen. Bye. Okej, hörni. Nu är det några timmar senare. Alltså jag fick en liten kaosig morgon. För att jag vaknade så sent så kände jag att jag verkligen ville komma igång med liksom jobb och sånt. Och jag ville skicka iväg det här paketet. Så jag var liksom så här, åt inte frukost för att jag vaknade så sent. Ja, så jag åkte iväg och gjorde ärenden och grejer. Nu är klockan 4 och jag har precis ätit och diskat. Den här dagen blev helt kaos för mig. Men ja, nu ska jag sätta mig och kolla lite på Black Friday deals. För idag är det faktiskt Black Friday. Så jag tänkte att jag kanske ska köpa lite presenter kanske. Bara ja, lite random saker till mig själv kanske som jag hittar. Och prinsen sitter här bredvid mig. Han blir så blöt i ögonen. Jag får hjälpa honom att tvätta dem. Jo. Ser du honom? Yes. Så jag ska kolla lite Black Friday deals. Och sen kanske jag ska göra lite mer med naglarna. Som jag håller på med just nu. Det blir mycket naglar för mig. Men jag älskar faktiskt att ha ett sånt här schema, eller vad man säger, att liksom jag bestämmer själv. Alltså det passar mig väldigt, väldigt bra och ja, jag trivs väldigt bra med det. Dock så tjänar jag inte riktigt så mycket som jag skulle behöva för att gå runt på det. Men jag tycker ändå att det går uppåt ändå. Så alltså jag kör ju på så här.
Så, nu har jag satt på matkoma på tvn och jag har tänt vår mysbelysning här hemma så att det blir lite mysigare. Nu är klockan 6:30 och alltså den här dagen som jag sa, den blev ju lite kaos för mig. Så jag är inte riktigt hungrig än, jag är bara sugen på chips. men jag får nog äta middag ganska snart ändå. Ja, och sen så har jag shoppat. Alltså mer än vad jag gjort på hur länge som helst. Alltså jag shoppar aldrig längre. Jag köper aldrig en sak längre. Men nu, under veckan, det är inte bara idag utan det är under veckan, så har jag köpt en del grejer. Så ja, jag blir alltid lite stressad när jag spenderar mycket pengar. Men ja, nu har jag köpt några julklappar i alla fall. Några saker till mig själv som jag velat ha länge. Om ni vill så kan jag göra en haul med grejerna, men det är ju inga nagelgrejer. Så... ja, kanske inte så kul för er. Jag kan ju bara säga vad det är, jag vet inte om jag pratade om det innan. Men jag har köpt en Tan Revel. En Tan Revel Pro till och med. Så att man kan bli brun snabbt. För det känns ju nice. Och jag har alltid tänkt innan så här, men varför skulle en Tan Revel vara nice? För den använder man ju bara i ansiktet och typ här. Men det är precis det man vill på vintern. Man vill ju bara vara lite brun och fräsch i ansiktet och på... dekolletaget, eller vad man säger. Så, alltså det känns ju perfekt nu under vintern. Men ja, jag köpte en sån, och så har jag köpt nu från, lite saker från H&M. Jag köpte 2 mössor, en halsduk som jag absolut behöver, jag har velat ha det länge. Och så köpte jag också lite ringar som jag kan ha när jag visar upp mina naglar, för jag gillar att ha liksom fina ringar på mig då. Så jag köpte lite i guld och lite i silver. Ja, så köpte jag då lite saker från Cool Stuff som mest var presenter faktiskt. Men sen så har jag pratat med mina kompisar om att vi kanske ska köpa från en... jag vet inte ens vad den sidan är ifrån, men inte svensk sida. Lite så här festkläder, och att vi då ska köpa liksom alla tillsammans. Att vi delar på frakten och tullen om det blir det och sånt. Så det kanske blir lite sånt också. Men där måste jag dra gränsen. Fast sen så också igår så var ju jag och Olle och köpte lite ljusslingor och en minijulgran och lite sådana mysiga grejer som vi också har velat haft ett tag. Så det blev ju också lite pengar då. Jag tror faktiskt att det var det för ikväll. Olle skrev att han var på väg hem nu till och med. Jag trodde han skulle vara borta längre. Men ja, så jag ska väl äta ganska snart, sen bara ha en typ mysig kväll. Men jättekul att jag har vloggat igen. Jag tycker det är väldigt roligt i alla fall. Och jag hoppas att ni tycker det också. Ja, ni får jättegärna likea den här videon om ni gillar när jag vloggar. Så kan jag vlogga mer och sen när jag jobbar och så. För jag tror ju ni mest vill se nagelsaker. Och det förstår jag. Men ja, tack för den här videon. Vi ses igen i nästa nagelvideo. Bye bye! Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you feel.